Hjärtligt välkomna allesammans till novembers kommunfullmäktige. Jag förber att ni tar era platser, om ni inte har gjort det redan. Så, då börjar vi uppropet. Lars Pettersson. Ja. Aina Wåhlund. Jan Wettmark. Ja. Mona Smedman. Har vi Torkel Odal här? Ja. Varsågod av Månas plats. Kenneth Johannesson. Ja. Christer Bylund. Ja. Lars-Ove Jansson. Ja. Gösta Fredin. Ja. Marie-Louise Johansson. Ja. Kristina Wallin Olsson. Ja. Kari Back. Ja. Nils Gunnar Andersson. Ja. Per-Olof Wallander. Ja. Sara Andersson. Ja. Elisabeth Hjalmarsson. Ja. Har vi Irene Söderström här? Varsågod, ta Elisabeths plats framme. Peter Juhense. Ja. Kenneth Wåhlund. Ja. Eva Svensson. Ja. Anders Söderström. Ja. Jan Lindblad. Ja. Lisbeth Öjstrand. Har vi Guru Johansson här? Ja. Varsågod, ta Elisabeths plats. Camilla Gustafsson. Ja. Inger Hjälpe. Tommy Karlsson. Ja. Christian Berginge. Hans Forsell. Ja. Varsågod av Christians plats. Maj-Britt Bruse. Carina ja. Bönström. Ja. Håkan Gidesand. Ja. Ragnar Mänster. Per Larsson. Varsågod av hennes plats. Kerstin Svensson. Ja. Vladimir Stakko. Ja. Ingela Jonsson, ja. Lena Kandergård, Margareta von Backenfeldt, ja. Varsågod ta Lenas plats, Gerd Karlsson, ja. Börje Wahlund, ja. Leif Olin, ja. Peter Söderström, ja. Kurt Edenholm, ja. Emil Savelkos, Harry Eklöf, varsågod ta Emils plats. Emily Asplund, Gert Reimel, Robert Aronius, Jonas Ås, Jan Westergren, Linda Hjalmarsson Fjällstad, Henrik Axelsson, Stefan Åström, Maria Rönnehäll, varsågod Maria ta Henriks plats, Thomas Broström och Sten Fransson. Ja. Med det här förtör uppropet avslutat och vi är 48 röstberättigade här i mötet. Då ska vi börja justera, det kan jag be att få förslag. Och förslaget är att vi ska utse Harry Egge och Marie-Louise Johansson. Kan detta bli fullmäktiges beslut? Ja, det har vi gjort. Och justeringen ska ske den 4 december står det på. Men där vet ni att det är alltid tidigare så alla ni har fått oss i våra brand. Då ska vi gå över till ärendebehandlingen. Det första då, allmänhetens frågestund. Jag har inte fått en fråga inlämnad om det är någon i allmänheten har en sån. Nej, då lämnar vi den punkten till idag. Då går vi över till interpellationsdebatt om möjligheten att inrätta första lärartjänster från Gösta Fredin. Och varsågod Gösta. Gösta Fredin representerar Folkpartiet. Jag är ordförande. Jag ska börja med att tacka Aina Wåhlund för svaret. Jag frågade ju, bakgrunden är ju att det under 2013 eller inför 2013-14 fanns möjlighet att inrätta ett antal förstelärartjänster med där staten går in och betalar 5 000 kronor för förstelärare och lektor 10 000 kronor. Det där utökar man nu så att inför 2014-15 så blir det ett väsentligt större antal möjlighet
till ett väsentligt större antal. Det handlar nog om ett 30-tal förstelärartjänster eller totalt för Arvikas del, som möjligheten, teoretiska möjligheten är. Och då frågar jag, hur kommer vi att göra? Kommer vi att utnyttja detta fullt ut? Och du svarar ju att, du svarar att ni är medvetna om det och att ni kommer att titta på det. Och att behovet kommer att styra till en hel del. Och jag får väl säga så här då att för det första, det är ju en bra reform. Därför att den ger ju två möjligheter. För det första så kan man då lyfta lärare och ge dem en möjlighet att jobba och utveckla både elever, utbildning och bidra till att höja kollegorna så att säga. Så att det är ju alldeles utmärkt. Men det är också en möjlighet att överlag lyfta fram och höja ersättningarna för ett antal förtjänta lärare. Så att man på det sättet gör det attraktivare att vara lärare. Och det uppfattar att det du svarar på i första hand, det är väl den biten A så att säga. Hur kan vi utnyttja ett antal lärare för att lyfta skolan och olika aspekter? Och då kan jag väl tycka att svaret är defensivt och just inte lyfter fram den andra biten. Den andra biten som nämligen är att överlag höja dels förtjänsten för lärarna och dels naturligtvis lyfta upp och premiera att man har jobbat. Man har skaffat sig kompetens och erfarenhet och är en duktig lärare så att säga. Det var ju ett regelverk kring den gamla första beslutet som, och där ingick ju att man skulle göra saker och då fick man nog dra ner tjänsten ett antal och då kostade det pengar för kommunen. I den här nya tilldelningen som är aktuell så finns inte det förbehållet utan man kan alltså tillsätta förstelärare. Ge dem 5 000 extra, men krav finns inte att de ska gå ner i tjänst eller göra en specifik sak, även om det är värdigt att göra. Och jag tycker ju den synvinkeln att det är bra att man utnyttjar den här möjligheten fullt ut. Sen så långt möjligt och efter förmåga och beroende på hur situationen ser ut i skolan. Man kanske kan fixa lite med tjänster och sånt och få ut en del extra tjänst utan att det behöver kanske kosta så väldigt mycket. Det beror också lite på vilket behov man känner. Men jag tycker det är viktigt att man utnyttjar det. Vi tog ju steg här. Dels när det gäller lärarlönerna. De har vi faktiskt höjt mer än avtalet. Drygt 1%. Jättebra. Jag menar det är viktigt för att lärarna är vår största resurs i skolan. Förvis. Sen läste jag i tidningen i Arvika Nyheter i förra veckan om att vi tar in såna här vad det nu heter, auskultanter heter inte utan det heter något liknande. Alltså nya lärare som ska bli duktiga lärare och de tar vi hand om ett gäng och vi har också mentorer för dem och så, som kostar oss en del pengar. Jag blev jätteglad, jag var inte medveten om det. Det är också ett steg mot att visa att Arvika bryr sig, vi vill höja lärarnas kompetens, vi vill ha duktiga lärare och vi vill bidra till att det finns duktiga lärare och tillgå. Så jag tycker det var jättebra. Och det här är ju alltså ytterligare steg och där skulle jag vilja att man går fullt ut och verkligen utnyttjar det. Det säger inte svaret men ni säger att man ska titta på det och jag hoppas att det tittandet innebär bortemot det jag säger. Ansökningstiden börjar i februari så att det är ju inte långt bort utan att man får bestämma lite grann och sen tillsätts de ju för tjänstgöring efter sommaren. Tack! Så mycket Gösta. Aina Wåhlund, varsågod. Aina är socialdemokrat. Ja, ordförande. Det är ju som du säger Gösta, det är klart att det är viktigt att vi har bra lärare. Alltså en skola med aldrig så bra läromedel blir inte bra om vi inte har bra lärare. Jag tycker att vi har bra lärare i Arvika, vi har också många utbildade lärare. Det är inte alla kommuner som har det heller, vi ligger högt där också. När det handlar om de här tjänsterna så det som var utav de här 9 som vi hade möjlighet att ta och vi tog 6 då, som är för detta året och sen blir en utökning som mycket riktigt säger nästa år. Så var ju det ett prov på också att känna sig för hur kan de här lärarna som då har fått de här tjänsterna, att en löneförhöjning det är en sak men det viktiga är ju också hur vi kan nyttja dem.
vilken kompetens de har och hur de kan relevera sig till andra lärare för att utveckla arbetet i skolan och vara ett stöd för de lärare som behöver det. Det här ska det ju göra sig en utvärdering på innan, det är därför svaret är som det är, innan man kan säga hur mycket mer vi ska ha. För även om du säger att den här procenten, det var 20% som man då skulle ha bredvid så att säga för att hjälpa andra, om den försvinner så är ju ändå, den har ju varit det viktiga för oss för att se hur man kan använda förstelärare. För är det så att vi ska ha förstelärare som bara ska ha en höjning med, utav lönen med 5000, då faller ju de andra på något vis. Va? Och sen är det ju inte bara grundskolan, det är också förskolan och det är även lektor på gymnasienivå. Så vi ser med försiktighet på vad det här innebär och att staten också fortsatt betalar för det här, för det är dock en kostnad. Detta år har vi en kostnad på de 20% också som de som är lärarledda lektioner som de då finns ute för att stötta andra lärare. Så det som du säger i svaret det är ju så att vi avvaktar för att se hur mycket det här kan göra och hur det faller ut innan vi tar steget ut för nästa år här. Tack så mycket. Känner du dig apostroferad annars? Nej, jag känner mig inte apostroferad. Nej, det gör jag inte. Johansson, Andersson, varsågod. Presenterar Socialdemokraterna. Ordförande och fullmäktigeförsamling. När man går in och läser det här som finns med här när det gäller att man söker förstelärare så är det ju väldigt spännande saker som man tar upp här. Ansvar för ämnesutveckling, ämnesdidaktik, studera kollegors undervisningsmetoder med ett vetenskapligt förhållningssätt, handleda och coacha andra lärare genom klassrumsobservationer, feedback, resonemang med enskilda lärare och gruppdiskussioner. Arbeta elevnära i syfte att utveckla undervisningen och med målet att öka måluppfyllelsen. Skapa mötesplatser för pedagogiska diskussioner och ta fram stödverktyg och läromedel som kan användas i undervisningen. Allt detta är jättebra och jag tycker också att man måste ställa sig frågan hur ser skolans utvecklingsarbete faktiskt ut och hur kan man koppla det vis-à-vis en så pass här stor satsning på första lärare? Jag tror att man måste till exempel ställa frågan, vad tycker lärarna och lärarfacket utifrån de här piloterna vi har nu sett? Vill man öka inslaget? Vad tycker rektorerna? Är det ett välkommet tillskott eller har man där andra tankar? Det finns ett inslag i skolan av att man behöver en bra avvägning mellan arbetsro, där lärarna får jobba med grunduppdraget. Och frågan är då hur mycket och hur spretigt utvecklingsarbete man faktiskt mäktar med. Vi har ju faktiskt sett en utveckling av mer och mer styrning från staten in i klassrummet och en resultatförsämring år från år i skolan. Så man kanske bör vara lite försiktig med hur mycket man ska trycka på från den statliga nivån när det gäller att få genomslag i skolan. Jag tror att det är viktigt att man lyssnar med öron och märken också hör hur mycket vill man gå fram och på vilket sätt vill man gå fram. Man brukar ofta prata om att politiken ska delas in i en vad-fråga och en hur-fråga. Och jag tycker det ska finnas en förtroendezon mellan det som är vad och det som är hur. Och det är väl den förtroendezonen som jag tycker att vi respekterar. Om vi tar lite lugnt nu, känner av hur har det här pilotprojektet fungerat, vad känner man, vad tycker man inom skolan? Är man beredd att gå vidare med mer av det här eller vill man gå kanske åt ett annat håll för att man ska få den utveckling som leder till högre måluppfyllelse? Så att det är, om man säger, en bra tanke som ligger till grund för det här, men en bra viljeinriktning som finns med det här. Men jag tror att man gör klokt i att lägga örat mot marken och också lyssna efter i vilken takt man vill gå fram här. Tack! Tack så mycket Kenneth. Gösta Fredin, varsågod. Jag känner inte att vi har så väldigt olika uppfattningar i detta utan och jag har väl respekt för att ni behöver titta lite mer på det så att säga, men både det du säger Aina och det Kenneth Johansson säger, det är väl just det här att ni fokuserar på en aspekt av två som jag ser det, och det är alltså skolans behov av fortbildning, vidareutbildning, handledning och vad det kan vara viktigt, men det, jag kan tro att det är bra att man tar det lite lugnt, att man känner efter vad är behovet, men den andra biten
Vi har en möjlighet att lyfta ett gäng av våra lärare och ytterligare understryka. Vi är en kommun på framkant. Vi månar om våra lärare. Vi tycker det är viktigt att vi har duktiga lärare. Och det här, är ju, det här handlar ju om att premiera duktiga lärare. För de man ska ju ha jobbat och man ska ju ha visat att man är en bra lärare. Den biten pratar ni inte om så mycket. Och jag tycker alltså att det där andra kan man ta lite lugnt med. Men se till att våra 30 lärare, eller vad det kan vara frågan om, får del av det här och så får vi se om hur många vi vill utnyttja eller inte utnyttja. Det är klart att vi ska ha statliga medel. Det finns nu och det finns ett tag framöver. Sen blir det ju val och vi vet inte vad som kommer hända, självklart. Men det menar ju inte jag heller att det är för tid och evigt. Om det är så att staten inte har tänkt sig att vara med och finansiera den, då får man väl ta ett nytt tanke på detta. Men tack. Tack så mycket. Då är det Börje Wahlund. Har ingen replik till att ta ett inlägg? Börje Wahlund, varsågod. Börje representerar Moderaterna. Ordförande, jag tycker också att det med första är väldigt bra initiativ och det finns mycket goda tankar i det. Men jag tror också att det är bra att man utreder och ser vad vill vi och vad kan vi göra med det här. Men att det kommer rätt, att vi inte säga satsar och att det blir på det. Vi går inte på vårt program. Det tror jag är viktigt att vi sen tänker igenom och vill på det här. Vi har att utveckla skolan som är primära. Sen att även utveckla våra lärare och sen behålla våra duktiga lärare och kunna rekrytera duktiga lärare. Jag ser också som en annan utveckling också att om det här är en modell som vi ser fungerar nu för skolan så finns det ju samma typ av tänk inom vård och omsorg också. Att på något sätt stimulera att få fram experter och kunna behålla kompetent folk och stimulera kompetent folk och få till att vi dockar dit folk som visar att Arvika kommun är på framkant. Då. Så det är väldigt viktigt att vi tar vara på den här chansen och att vi driver på och gör så mycket som möjligt. Inte bara ligger passivt och väntar utan att vi aktivt försöker göra det bästa möjligt av den första lärarna och se till att vi kanske inte ska optimalt få ut mycket pengar som möjligt till Arvika kommun utan vi gör någonting som är bra för skolan. Och sen om det kostar lite pengar för Arvika kommun, det tror jag vi har råd med också. Även om lärarnas stöd har lite kärlek för ekonomi, men jag tror att kan vi få en bra skola så är det värt alla pengar som vi kan satsa på det. Tack så mycket Börje. Aina Wåhlund, varsågod. Ja, jag tyckte jag inledde med att säga att vi har bra lärare och att vi har bra utbildade lärare. Men alltså det här med utvecklingen, alltså det måste jag säga att Arvika ligger faktiskt i framkant. Vi har inte många kommuner i Sverige som har jobbat så effektivt och så länge för att få en kompetens till att vara i framkant när det gäller att möta IT och det läromedel som man kommer att använda i framtiden. Man har börjat och det kommer med i skolan. Alltså vi ligger i framkant, jag tycker det är jätteviktigt. Så vi har många viktiga saker utöver det som i princip blir en lön så att säga va. Lönen är inte ointressant, det är den inte för någon yrkesgrupp. Men här har vi gjort väldigt, väldigt mycket mer som ger ett mervärde för de elever som lärare ändå ska möta. Och det tycker jag är det allra viktigaste. Sen om staten vill gå in och ge en högre lön till lärare, så visst, det är välkommet. Tack så mycket. Talarlistan är tom. Är vi redo att besluta att vi lägger interpellationen och svaren till handlingarna? Ja, det gör vi så. Nästa fråga är interpellationsdebatt om asylsökande i Glava och ensamkommande flyktingbarn från Leif och Lin. Och Leif, du vill ha ordet. Varsågod. Herr ordförande, jag får tacka dig Claes Petsson för det du har lämnat. Jag har däremot en del saker jag måste ta upp. Förra året så vidtog kommunens ledande politiker att föra in i Arvika nyheter att de protesterade mot detta. Numera heter det myndighetsutövning för att godkänna det. Jag är
väldigt negativt till sådana beslut. Vellinge i Skåne har tagit emot 10 stycken sådana som ni kallar för flyktingbarn. Inga flyktingbarn. De har inte tagit emot en enda asylsökande. De visar myndighets... Nej, kan du höja upp mikrofonen lite grann? Så störs det bättre. Så, det är bra. Toppen. Tack. De visar sin myndighetsutövning med att protestera lugnt och stilla. En moderatstyrd kommun. Det var det. Claes nämner att kommunen har inte betalat ut någonting. I december i fjol gav kommunen ut ett bidrag på 22 000. Det nämndes inte i Arvika Nyheter, men däremot nämndes det att en insamling hade skett och gav hela 47 000. Det är strålande. Det är klart att vi ska hjälpa människor som är i nöd. Men vad är det för människor som kommer hit? Ni har inte en blekaste aning vad det är för människor. Vi har alltså terrorister som är bevisade som kommer hit. Mindre än 10% legitimerar sig. Vi kan inte tvinga dessa asylsökande att gå igenom en sjukundersökning. Det finns mässling som börjar grassera i Sverige. Vi har varit skonade för det under många, många herrans år. TBC börjar utvecklas så att det finns ingen medicin som klarar av vissa TBC-resistenta sjukdomar. AIDS, HIV, Sverige ligger etta nu bland asylsökande. Det hoppas jag ni vet. Spetälska med lång inkubationstid avslöjas i Spanien. Det är alltså asylsökande från Afrika med dessa problem. Jag nämner det inte mer. I år så har det delats ut ett kommunpris. Jag blev lite förvånad eftersom det står att Arvika kommunpris delas ut årligen. Motiverade förslag till kandidater ska vara kommunpriskommittén tillhanda senast den 31 mars varje år. Nu undrar jag, eftersom ordföranden har skickat ut en lista här med om kommunpris till Glava bygdegård istället för de andra bidragen som var, alltså som jag nämnde 2012, är 50 000. Jag tycker de som anser att hjälpa dessa, ta hem en familj, två familjer till era boningar och hjälp dem till rätta. Och så får vi se om de får vara kvar här. Som jag sa så är det alltså ungefär idag 10 stycken, eller 10%, 10 av 100 som beviljas permanent uppehållstillstånd. Resten skickas tillbaka. Det är bara att läsa vad det som står i Migrationsverkets bestämmelser och vad som händer. 10%. Jag vill ha besked om det här kommunpriset som är utdelat. Det har alltså inte förgåtts på rätt sätt. 31 mars som det stod, och sista dagen att lämna ut. Annars så bryter man mot reglerna. Då behöver vi inte ha några regler. Jag är djupt bekymrad över vad som händer i Glava. Och det borde Claes vara med. Han bor där. Men han bor på ett fredat område.
Tack för ordet. Tack så mycket, Leif. En ren sakkommentar. Arvika kommunpris fungerar på det viset att från under våren fram till och med 31 mars tar vi in förslag från allmänheten där vi då, de då lämnas in till oss. Och sen bedömer vi utifrån både om det är många förslag som är samma, för det är en central person. Men framförallt bedömer vi utifrån människorna som får dem eller föreningarna som får dem, om de har betytt en skillnad i Arvika med sin insats. Och som du säger, det är bra att möta de människor som kommer flyktingar, bjuder in dem i sina egna hem och i sin egen verksamhet. Och det är just det som man har gjort i Glava med den arbete man har gjort. Man har öppnat upp sin föreningslokal och ordnat aktiviteter för människor som kommer och behöver aktiveras på det viset. Det finns, vi väljer alltså under 3 månader väljer vi ut vilka som ska få kommunpriset. Sen delas priserna ut ett och ett under resterande år. Så vi valde det här året att dela ut 5 stycken kommunpriser av 10 000 kronor. Och det här var den sista utdelningen innan årets slut som det handlade om. Det är liksom så systemet fungerar. Då fortsätter vi. Lars Pettersson, varsågod. Ja, vi reagerar faktiskt föregående år också på att Migrationsverket sätt att agera. Vi har inte haft någon dialog med Migrationsverket i deras upphandling. De har skött detta helt och hållet. Migrationsverket är ju regeringens myndighet som ska verkställa detta. Och det, man har gjort detta på ett sätt som jag tycker är otillfredsställande. För vi hade en rätt långtgående diskussion för ett år sedan med en annan landshövding och med det vi ansåg att det är för många kanske med 200 flyktingar på en sån liten ort. Och det var också så som också landshövding i de dialoger har funnits. Vi är oense kring den här delen. Men som sagt var, Migrationsverket utförd utav vad, regeringen ger dem uppdrag och de har fått ett uppdrag och gå ut och skapa platser för de flyktingar som kommer till oss. Och det finns i den skalan, liksom i alla andra skalor, finns det människor med olika olika bakgrund och olika syften. Men jag kan ju konstatera så efter att prata med bland annat de som jobbar i Glava, som har träffat flyktingar väldigt många, att det är fantastiskt fina människor som har gjort det klokaste som en människa gör när det blir ett krig. Fly därifrån. Jag måste säga att om det skulle bli ett krig här utifrån den situationen, då skulle nog kanske även jag var en sån som flyr kriget, och de flesta som kommer ut i Glava är ju faktiskt från en krigssituation i Syrien. Och det, så det får vi se vad det är för människor som är. Sen finns det andra människor som inte fungerar lika väl. Nu har verksamheten varit igång där ett år, en månad igen. Det fungerar lite annorlunda den här gången. Men fortfarande så är väl den inställning vi har till Migrationsverkets sätt att göra detta har inte ändrats, utan vi tycker fortfarande att man tar ett för lite ansvar ifrån Migrationsverket och där är också regeringen i flyktingfrågan, som borde jobba betydligt närmare de ord som det finns. Och vi, som tur är, så tycker jag faktiskt som Sten beskrev Glava bygdekontors insats. De har verkligen öppnat sina dörrar för att kunna stödja flyktingar på ett föredömligt sätt. Och det tycker jag är fantastiskt roligt. De var väldigt lyckliga över de här 10 000 kronorna som de fick. De var just i en diskussion om att inköpa bygdekontoret för sin verksamhet. Så de pengarna kommer väldigt väl fram nu i det här läget när de håller på med den här diskussionen. Men det var den delen. När det gäller ensamkomna flyktingbarn så förutsätter jag att de myndigheter som handlägger detta handlägger det på ett korrekt sätt och vet om de är flyktingbarn eller inte. Det är ju ingen
värdering vi gör. Men vi har haft ett antal och det har vi haft en verksamhet nu tillsammans med Eda kommun. Jag har fått en rapport från de som jobbar med så att det är utomordentligt duktiga ungdomar som nu är duktiga i skolan och följer sin skolgång på ett utomordentligt sätt. Och det är kul. Det kan bli väldigt värdefulla medborgare för oss i framtiden. Nu är vi i ett läge om att det är fler ensamkommande flyktingbarn som kommer till vårt land. Och det har då regeringen tillsammans med Miljöpartiet träffat en överenskommelse om hur detta ska ske gentemot kommunerna. Och det innebär att samtliga kommuner i det här landet ska ta emot flyktingbarn i det här länet. Är till exempel har det varit i Årjäng och Hammarö kommun. Där har jag inte tagit emot flyktingar tidigare. Som nu kommer att få göra, men vi kommer också att få ett ökat tryck på oss. Just nu utreder vi hur vi ska kunna skapa en annan mottagarstation i vår kommun som gör att vi kanske kan ta emot fler flyktingar i länet, och då har vi också vårt ansvar i det hela att jobba med. Men jag tycker fortfarande på det här sättet att det här sköts på ett utomordentligt sätt, och jag tycker det är jättebra att människor engagerar sig som man gör det, men samlar in olika delar och jobbar med barn. Och det finns ju en medlem i fullmäktige som gör en fantastisk insats i detta. Och det finns föredömen som bör titta på hur vi ska göra det än bättre. Men än en gång, jag tycker fortfarande det här. Jag ogillar Migrationsverkets sätt att jobba med. Men jag tycker ändå att kommunen och framförallt dess invånare gör jättebra arbete för att det ska kunna ske på ett så bra sätt som möjligt för dessa människor som har problem. Tack så mycket, Claes. Ingela Jonsson, Centerpartiet, varsågod. Herr ordförande. Att det är ju hemskt, för jag blir lika nervös varenda gång här. Ändå har jag förskrivit bästa stället. Men jag tycker i alla fall att det är jättebra att frågor om migration tas upp här på våra politiska rum för oss. Jag kan tala om att det här med smittskydd och såna här saker, det fanns ju en oro i vintras också, så jag gjorde helt enkelt så att jag ringde till smittskydd. Sjuksköterskorna på landstinget och frågar om lite grann om all den här oro som finns och smittor som förs in. Och de gav mig ett mycket lugnande besked. De gav mig också besked att de har översikt och information ute på anläggningarna om sådana här saker. Där. Sen kan jag säga att jag tyckte det var ganska olyckligt när länsstyrelsen representant inte hade informerat sig om att Arvikas kommunfullmäktige möte var samma dag som de la informationsmötet ute i Glava gästvård. Eller på Glava gymnastikhall var de. Och jag förstår ju att inte alla tog och satte in ersättare där ute som jag gjorde. Jag var ju ganska nyfiken på vad som skulle sägas där. Jag var tyvärr ensam, men det hade ju kunnat vara bra om de hade lagt det en annan dag, så vi hade kunnat vara fler där. Sen angående VFs artikel som kompileras in i handlingarna, så kan jag också säga att utifrån det här mötet som var där då, så det ger inte riktigt hela bilden. I slutet av det här mötet, när reportern hade gått hem, då hade vi ett ganska konstruktiva samtal med bland annat ägarna på Glava gästgård och börja med ett samarbete med dem. Det är inte ett lätt arbete vi har i det samarbetet, men det fungerar bättre i år än vad det gjorde förra året, även om det finns en del kvar att göra där. Och visst är det så att man skulle kunna tycka att vi ska luta oss tillbaka och tycka att ansvaret för det här arbetet ligger helt och hållet på ett statligt verk. Men jag tycker inte, vi kan inte bortse ifrån att vi lokalt och inte minst med vårt politiska engagemang har stora möjligheter till påtryckning här ute. Ett av ledorden i kommunen, i Arvika kommun, är ju attraktionskraft.
Och vi har flera boende ute på Klava gästgård idag som vi nog hemskt gärna vill ha i våran kommun i framtiden. Vi har bland annat tre läkare, flera universitetets utbildade ingenjörer. Vi har en journalist, vi har inredningsarkitekt och ja, så här. Så att vi vill väl ha dem kvar om de får uppehållstillstånd, eller hur? Vi behöver ha läkare och ingenjörer här. Och jag vill tro att det brev som Centerpartiet i Arvika styrelse skrev till Kenneth Johansson om våra upplevelser i vintras, vi skrev i våras till honom och delgav bland annat vår oro för handlarnas, hur de hade ute i Glava och runt där. Och jag hade även efterföljande telefonsamtal Kenneth ringde upp för att kolla upp sådär. Jag tror att sådana saker ändå påverkar Migrationsverket och handhavande, att det finns, att det ligger en del i förändringarna, precis som Claes också har varit i samtal med landshövdingen och olika personer, att vi är inte helt maktlösa ändå, även om man kan tycka det emellanåt. Jag är övertygad om att den mellanmänskliga kontakten har stor betydelse med kontakt med asylsökande, och de flesta röster jag hör därifrån är att de vill lära sig svenska, de vill kunna göra rätt för sig, arbetar, och man får väldigt mycket erbjudande om hjälp med både det ena och det andra. Bland annat en kvinna som ville hjälpa mig med min frisyr nu senast jag var där, för de var återsörska. Jag vet inte. Och de är jättenyfikna på vår kultur, så att vi har ju jättemycket att ge dem i integrationen. Sen vill jag även passa på att ge några ord om den beundran jag har för de ensamkomna pojkarna som Arvika har om oss Fors. Jag får ju som ledamot i lärande och stöd ta del i deras bakgrund och öden, och att de med det i sitt bagage presterar så bra på sin utbildning och i sin samhällsanpassning, det är stort tycker jag. Och så vill jag även här då inflika lite grann denna medmänsklighet, den är utanför våra alla politiska gränser. Och där kan jag ge Gert Reimel en eloge för det arbete han lägger ner och flera med honom i som god man och ställföreträdande vårdnadshavare. Och jag har en stark misstanke om att han, precis som jag, finner både nöje och personlig utveckling i den kontakten vi har med de asylsökande och de som blir kvar här. Och jag och Leif, vi har dem i våra hem och vi är ute på utflykten med dem. Ja, tack. Tack så mycket Ingela. Det är Gert Reimel, Vänsterpartiet. Varsågod. Nu får du ordet så det är inte bara repliker på efter berömmet. Herr ordförande, jag vill först tacka Ingela så mycket för de fina orden. Det värmde. Sen har Leif, har du på den här ljudslingan så du hör vad jag säger. Hör du vad jag säger Leif? Det är riktigt. Ja, det är dåligt. Ja, jag misstänkte det. Jag vet inte om jag ska skrika högre så du hör vad jag säger, för det är viktigt. Du har lite missuppfattat även flyktingpolitik. Dina siffror, jag vet inte var du får dem ifrån alltid, men någonstans kommer de. Om du bara tar om situationen i världen idag. Jag var på en konferens i Genève 2 veckor sedan angående Syrien. Idag i Syrien är det alltså 9,5 miljoner invånare på flykt. Det är som hela Sveriges befolkning på flykt. Den värsta siffran av allt det här, det är att det är alltså 11 000 barn döda. De här siffrorna säger Leif, det är ingenting tar i luften, jag kan dem, jag vet dem. Det pratas mycket här om flyktingförläggningen Glava. Så jag tänker prata lite mer om Åmotfors, där jag då har ett antal barn. Och Leif, det är så att vi tar emot, Arvika kommun tar emot 10 flyktingbarn nu, 5 åt gången. Men nu ska jag flytta hem den här verksamheten till Arvika, och anledningen till det är att det finns en ny lagstiftning i
Vi måste ta hand om egna flyktingbarn i egna kommunen. I Åmotfors finns det tillfället 7 stycken flyktingbarn som tillhör Arvika. Varje flyktingbarn genererar 1 900 kronor per dygn. Det är 420 000 i månaden får kommunen in på flyktingbarnen. Där får det in det här. Ingen belastning för Arvika. Om man sen går till själva barnen, som är helt fantastiska. De vi haft längst här kom hit i augusti förra året. De pratar alltså svenska som att tror inte det är sant. De är otroligt ambitiösa i skolan. De är mycket duktiga. Det här är medborgare vi behöver. Och vi ska vara stolta av att de kommer till oss. Du pratar om myglar och annat. Givetvis finns det kanske någon som åker med. Men ett flyktingbarn prövas. Och har han giltiga flyktingskäl och inte är för gammal så får han asyl i Sverige. Det är alltså en regel med en undantag. Och så länge vi har de här som vill komma till Sverige ska vi vara glada och stolta. För de tillför våran, ja, på ett mångkulturellt samhälle mycket mera. Jag har givetvis den här flyktingbarnen mitt hem. Jag har kalas för dem. Vi åker flotte. Vi gör mycket tillsammans. Vi fiskar. Och jag är jätteglad och stolt att jag känner dem. Det här är en tillgång. Det är definitivt inte en belastning för kommunen. Tack. Tack så mycket. Hjärtlig replik, Leif Olin. Varsågod. Och där 3 minuter. Herr ordförande. Jag ska börja bakgrund. När det gäller flyktingar så gör man den största insatsen i närområdet med pengar. De som kommer hit här, de är välbärgade. De har fått betala, jag läste nyligen om, 75 000 kronor för att komma hit till Sverige. De kommer med flotta resväskor och pälsar och allt vad det heter. Tror ni inte mig? Det är bara att läsa. Inte svenska tidningar. Utan gå till utlandet och läs vad det är för några som kommer. De har alltså utnyttjat personer som smugglar hit dem. Och de har fått betala dyrt. Det var en sak. Jag hade tänkt återkomma just till era flyktingbarn. Jag vill inte kalla dem för barn. Det finns ju många bevis på att vissa kommuner har ju avslöjat dem upp till 30 år. Barn, det är små knattar, utmärglade som behöver vård och omsorg här. Eller i närområdet. Det är där man sätter in insatserna. Ingela. Jag tycker inte vi ska skratta åt det här, för det är bedrövligt. Det här kommer alltså straffa Glava enormt. Vi har hittills haft tur att inte det har hänt något allvarligt. Men läs tidningar som är ärliga. Hur mycket det som händer i Sverige. I asylboende. När det gäller flyktingbarn. Vad de sysslar med och vad de gör. Överallt i hela Sverige. Men vi har varit lite begåvade av att slippa sånt här elände. Det är ju tacknämligt. Jag vill nämna lite grann när det gäller kommunpriset. Det finns ju en ansökan. Och denna ansökan ska fyllas i och lämnas alltså under mars. 30 sekunder kvar. Innevarande år. Vi måste ju hålla på reglerna. Det här har kommit upp tack vare att jag kom in med just den här interpellationen. Förra året gavs det kontanter till insamlingen. Detta året så smygs det över på kommunpris. Jag vill att vi ska diskutera sånt där när det är just bidrag. Tar tiden ute. Bidrag till sånt här. När det gäller ensamkommande barnen i... Talartiden är ute. 3 minuter på replik. Men du får begära nytt inlägg om du vill.
Ja, Lars-Ove Jansson, Socialdemokraterna, varsågod. Tur att den är ofarlig, för då går det inte om och pratar i affekt. Någon ser dåligt jämt nu. Ordförande. Jag blir lite grinig när någon i textform medelst situationstecken insinuerar någonting som inte stämmer. Jag blir mer än grinig, jag blir rejält irriterad när ni från talarstolen i fullmäktige står och gör situationstecken så här, samtidigt som ni säger ensamkommande flyktingbarn. De flyktingbarn Leif, T och Lin, vart apostroferad, så har chansen att gå på, som har funnits i EDA, som vi har samarbete om, är placerade av Migrationsverket, åldersutredda av Migrationsverket och är under 18 år och i lagens mening barn. Jag skulle uppskatta om du fortsättningsvis ger blanka den jag använder av insinuerande situationstecken i dina interpellationer. Tack. Tack så mycket, Lars-Ove. Nej, Paulin, replik, varsågod. Hörande. 90% utav de flyktingbarn, som jag säger, är äldre än 18 år i Norge. Vad skulle det vara för skillnad på Sverige och Norge då? Det är ju bevisat att upp till 30 år är de avslöjade. De hittas nere i Kenya. De har fått bidrag för att resa tillbaka till sina hemländer. Men det är för skojverksamhet. Det är inga flyktingar. Det är inga flyktingbarn. Det är vuxna personer. Att det finns någon som är under 18 år, 10%. Det kan jag hålla med om. Men kontrollen måste ju vara ordentlig, så vi slipper få en massa bekymmer. Det var därför jag gjorde det sådär. Jag tror inte ett skit på att någon är under 15 år. Tack för det. Tack så mycket. Robert Aronius, Centerpartiet, varsågod. Ordförande. Några grejer som jag har tänkt ta upp. Det lokala företaget, ja, de drabbas där ute. Och ja, det är Migrationsverket som lägger belastningen på dem. Inte kommunen. Däremot så skulle jag önska att kommunen kunde göra lite mer hjälp dem i stöttningar emot Migrationsverket. Men sen, som du säger, att ja, det är de som har råd att ta sig hit. Ungefär som skulle bli krig här, så är det de som har råd att ta sig hit som flyr först också. Det är inte alltid det positiva, men tyvärr, så är det. Men hälsor har jag inte sett någon komma med. Jag har varit där några gånger. T-shirt och tofflor, ja, det har jag sett några fler gånger. Även här i, när det börjar bli riktigt kallt. Specifikt också även barn. Kommer väldigt, väldigt lättklädda. Och ja, det är barn. När det är 3, 4, 5 år. Då är det inte vuxna. Som är glada. En del gör allt för att ta sig ifrån landet. De säljer allt de har i tillgången. De säljer sina kroppar. Delar av sina kroppar. På en illegal marknad för att få pengar för att fly sitt land. Deprimerande. Och i mina ögon så är barn under 18 år. Och de som är i Åmotfors, det har blivit utredda att det är under 18 år. Och då är de åren i mina ögon. Tack så mycket, Robert. Claes Pettersson, varsågod. Mm.
Vad synd att du inte lyssnade på vad Sten sa förut. Han sa att det här, när det utsedde priser var 5 stycken med utsedd. De utsedde vi under början till det här året. Sen har vi varit olika tillfällen kring när vi delar ut dem. Vi delar passa på och delar ut när det fanns då ett arrangemang, utåtriktat arrangemang. Och det var till föreningen i bygdekontoret i Grav. Och jag måste säga att jag är väldigt stolt att vi får vara där och dela ut det priset. Det var en fantastisk insats de har gjort. Jag är väldigt glad att vi har sådana människor som gör en sådan insats. Och dessutom det är kommit så läget i del att de kan ha det för att utveckla sin förening till annan verksamhet också. De har både film, de har kulturaften och annat. Och samlade kulturaften och kunde dela ut det. Sen är jag lika stolt över alla övriga vilka bor. Håkan, Gert, Ingela med flera, de som är i den här salen jobbar väldigt mycket med. Och det med flera. Och det där gör jag. Gör vi detta på ett bra sätt, då tror jag det blir som Ingela säger. Då tycker de att det ser roligt att stanna kvar här. Jag träffar en som är här ute i Grav för tillfället. Han är kommit förra omgången. Han bor kvar där ute. Han är kock. Han är en utomordentlig medarbetare för att kunna skapa mer verksamhet i bygdekontoret för andra människor. Han idag jobbar väldigt engagerat för att kunna stödja de här det som kommer in. Jag tycker det är kul. Jag tycker det är väldigt bra och det ska vara stolt över. Jag är en ensamkommande flykting bara. 90% är inte under 18 år. Det är beklämmande att höra dig. I den koll och på annat sätt man gör detta så är det rent nonsens att gå in och prata på det sättet. Det här är unga pojkar i huvudsak som kommer hit på grund av att de flyr i situationen att de inte har varken föräldrar eller annat kanske hemma. Jag tycker vi ska göra allt vad vi kan för att de ska få ett värdigt liv. Och sen önskar jag välkomna i vårt samhälle. Tack så mycket, Claes. Gert Reimann, varsågod. Ordförande, jag kollar mig kort. Leif Olin, det som Claes var upp också säger att då 90% av alla barn är vuxna i Norge. Han tror inte det är sant, man hör hur man kan kasta fram en sån siffra. Men sen visar han ju snabbt efter sin okunskap. Han säger att jag slår den på att ingen av de här är under 15. Leif Olin, ett barn är det till han fyller 18. Så kanske där är dina siffror lite fel. Att man är barn till man fyller 18 år, inte man fyller 15. Kan det vara en felkälla eventuellt i uppgifter. Sen Leif Olin, jag förstår du är väldigt ofta själv i Åmålsfors. Vi kan träffas där, så ska jag presentera för de här barnen för att se vilka fantastiska pojkar det är. Vi kanske kan ha en riktigt trevlig eftermiddag tillsammans med de här barnen. Säg bara till så träffas vi. Tack. Tack så mycket. Ingela Jonsson, Centerpartiet, varsågod. Ja, jag blev apostroferad av Leif så att jag tänkte bara fundera på av vilken anledning han tror att jag skrattar åt de här människorna så öde. Det är klart att jag skrattar tillsammans med dem när jag umgås med dem, utan det är ganska trevligt ihop. Och precis som Gert erbjuder här ett litet besök uppe i Åmålsfors så kan jag också säga det att vara tillsammans med oss är glada och träffa de här människorna. Och visst är det så att när man träffar en skottskadad liten flicka som inte kan äta ordentligt så skrattar man inte. Men man kan skratta tillsammans med henne. Tack. Tack så mycket. Marie-Louise Johansson, varsågod. Marie-Louise representerar Socialdemokraterna. Ordförande. En bibelklämning ser på rapport och aktuellt hur det ser ut i Syrien. Och då är det inte så konstigt om människor blir på flykt. Och här är 9,5 miljoner som Gert säger nästan hela Sverige. Och det var inte konstigt att Sverige ska räcka ut en medmänsklig hand. Vi i Sverige och särskilt Arvika också med omväg. Det är klart att vi ska hjälpa
För hade vi börjat bomba i Arvika och Sverige, vad hade vi gjort? Jo, vi hade flytt. Tack för ordet. Tack ska du ha, Marie-Louise. Leif Folin, varsågod. Ordförande, inte ska Bibeln här i Sverige vara världens samvete. Två som strider mot varandra finns det alltid en som förlorar. Och han ska vi ju inte komma hit. Han ska behandlas genom FN i närområdet. Det är så jag vill beteckna det hela. Jag hade mycket att bemöta, men jag avstår. Tack för ordet. Tack så mycket. Och då är talarlistan tom. Är vi redo att lägga interpellationen och svaret och tillsammans med diskussionen till handlingarna? Ja. Då har vi ärende 4, interpellationsdebatt om långa väntetider på ambulans från Tommy Gahl, Karlsson, Vänsterpartiet. Tack för Tommy. Ordförande, jag får tacka för svaret som har fått på Claes. Vi ser vad jag har hårt om. Ambulansverksamheten är emellertid utanför kommunens ansvarsområde, varför frågan bör ställas till landstingets politiker. Och det kan vi göra, vi har en del politiker till landstinget, där är i styrelsen för landstingsstyrelsen, Johansson. Han kanske vet mer om detta här som ska dra nu. Ja, men här tar vi bara upp frågor som berör kommunen. Yes, då gör vi det. Jag står så här i servicedeklarationen räddningstjänsten. Arvika kommun arbetar för att medborgare och medarbetare upplever kommunen som trygg och säker. Och jag har under några år här hört en massa incidenter som har hänt. Det har inte funnits någon ambulans eller någon annan räddning som har kommit. Vi kan ta ett exempel. Svår trafikolycka. Närmaste ambulans finns i Sunne. Strokepatient fick ligga en timme på golvet. Sen kom behandling och satt på en stor bar ut med bil och körde iväg. Lådbensbrott i ösregn på en trottoar i 45 minuter i äldre person. Och när jag skrev den här interpellationen så trodde jag att det rekord som jag har sett där inte kunde slås. Men så gjorde jag det förra veckan. Det var en 90-årig man. Ja, det var inte så någon av en man. Men han landade i sin lägenhet. Tryckte på larmknappen. Hemtjänsten var snabbt på plats. Jag gick inte lyfta upp personen. Hemtjänsten ringde på ambulans. En av hemtjänstens personal stod och väntade på ambulansen i lite mer än 2 timmar. Den personalen, hon som stod och väntade på ambulansen, skulle ha varit på ett annat ställe och gjort ordning patienter för som skulle nattes. Och det är absolut inget fel på personalen som jobbar på ambulansen. Men vi har ett för stort tryck på sig och jag kan ju stå här och dra på med saker som har hänt. Men ska vi ha en säker och trygg kommun och så ska det vara på detta viset, det tycker jag är säkert. Om sak var. Det är någon som vill bemöta sig igen. Tack för ordet. Tack ska du ha, Tommy. Claes Pettersson misstänker jag i alla fall vill kommentera. Varsågod, Claes. De här frågorna tar upp här, de är ju definitivt inte acceptabla. Men interpellationsdiskussionen i det här syftet, det är ju rätt viktigt att vi använder det beslutssystem vi har och trycker på i den riktningen. Så det är ju inte acceptabelt. Vi har ju i vår kommun har vi ju förstärkt till exempel under tiden i väntan på ambulans bland annat där, som nu har faktiskt fler tillfällen man varit ute och stött i hemmen. Alltså det är en sån där indikation som vi har fått. När man gjorde om ambulans för vi hade ju en tidigare i kommunal regi, då drog man ju ner tiden för ambulans här i orten, för det var ju ett sätt att effektivisera. Nu finns det ju annan ambulansförning än den
i ambulanser, det finns ju annat sätt att ta sig på ett sjukhus som är mer intressant att diskutera i landstinget än den här delen. Men ändå så måste jag säga så att det här är en problematik som vi får åberopa. Den åberopas faktiskt i ett antal olika samtal när det finns diskussioner mellan landstinget, både på tjänstemannanivå och polisnivå, att det inte är en tillfredsställande situation att människor får ligga och vänta på det. Och det tror jag inte vi behöver ha någon stor politisk diskussion i det här rummet, utan här gäller det för oss allihopa att vi trycker på så vi får en trygg och säker kommun i den här riktningen. Men det, vi har som sagt inte varit helt nöjda med det som har skett, utan det går att förbättra definitivt, det är så. Så mycket Claes. Tommy, varsågod. Ordförande, ja, det är ju den här ambulans-IVP-larmer som den typ av larm som kallas i väntan på ambulans ersätter inte den ordinarie ambulanssjukvården, men det är brandmän som larmas ut, har särskilt utbildning och utrustning, kan göra ett första omhändertagande. Finns det här. Och jag var för ett par månader sedan själv ute, där jag fann en person som hade avlidit och jag fick jobba med honom och samtidigt prata i telefon där 112. Och när hon larmade efter många omomenser, eller omomens kan jag inte säga, men efter några minuter, då kom det upp en brandbil, för det fanns ingen ambulans till det, helt enkelt. Och detta här är inte någonting som jag helt och på hade hört på löse grund, utan jag har gått och pratat och jag har ringt. Jag var uppe i Torsby och pratade med ambulansförare där, för där protesterade vi, då kom hon högljutt för att det blev sämre. Och jag pratade med henne och så förbaskad och så har han gått och sagt upp sig. Och det är samma med så här specialsjuksköterska vi har i Arvika år. Vi går och funderar på att skaffa sig andra jobb. För vi kör, vi kommer hit på morgonen, ställer med matdosan, sätter sig i ambulansen. När jag klarar med passet, då går vi in och hämtar matdosan och så åker vi hem och äter. Sån situation har vi. Och då ska vi känna oss trygga här i Arvika, jag tycker inte. Utan vi måste på något vis ta om för landstinget att så kan vi inte ha något. Tack så mycket. Peter Johansson, varsågod. Peter representerar Moderaterna. Ordförande. Ja, det kan man hålla med på att det är tragiskt när det blir att människor har ridit vart inte ambulansen kommer, så jag håller med fullständigt. Flera av de här fallen har ju varit mänskliga faktorerna att få reda på som har gjort att det har blivit så som det har. Sen är det ju så att inom ambulansverksamheten så har man ju då ambulans 1, prio 1 kallas det. När man... Det är den som styr där. Det går till vind och bil. Ja. Jo, prio 1. När SOS Alarm drar ut, då beror det på att de sitter och lyssnar på den som har ringt. Är det verkligen så allvarligt som de tror att det ska vara? Ja, det är klart att den bedömningsfråga, SOS Alarm, har fått många mycket skit i ett tag för att man inte larmade på rätt, eller drog ut på rätt larm. Så de är väldigt bekymrade nu för att inte skicka en ambulans. Men många gånger kanske en sån prio 1 ambulans drar på någonting som inte är så allvarligt. Det kanske har gått och tog en prio 2 som man får vänta lite längre. Men detta är ju sådana här tekniska faciliteter som inte vi bestämmer eller rör över. Men däremot så nämner du personalen just det här med struktur och ledningsansvar, att det är jätteviktigt att sånt fungerar. 75% av våra invånare ska inom 20 minuter få prio 1 ambulans. Det är målsättningen vi har. Helst skulle det vara 100%, men så fungerar inte idag. Sen vet jag att inom landstinget här nu så har man pratat på bedömningsteam. När man får vänta på ambulansen så ska det dra bedömningsteamet på vårdcentralen som åker ut och tittar på den här patienten. Och stöttar den och kan hjälpa den. Det är ungefär liknande IVPA. Men då är det från sjukvården som man drar ut och inte från räddningstjänsten. Sen så... Ja, vad jag ska säga, men jo, du pratar på sjuksköterskebrist, och det är klart det är det. Inom ambulansen också, och de åker till Norge, för de tjänar bättre där.
Och det är inte bara på att arbetssituationen är dålig, för att det är, får man bättre betalt och man kanske behöver jobba mindre på sin öre, det är klart att då lockar det ju de här som sticker dit. Men man har även börjat titta på validering på undersköterskor och som har varit med i många, många år inom ambulansen och har stor befogenhet och klarar av sina uppgifter på ett mycket bra sätt. Så det höll man på också att titta på och kunna få en stöttning. Men jag håller med dig, det är inte acceptabelt när ni får vänta till 60 minuter innan ambulansen kommer. Och det är bra om kommunen kan även vara med och trycka på fortsättningsvis på att ambulansverksamheten ska fungera. Även i Malvika kommun. Och sen till sist kan jag bara nämna om jag vet vad då jag tror med att det kommer ju en helikopter fram till Värmland som ska avlasta en hel del med de långa transporterna. Ja. Tack så mycket Peter. Det här är Eklöf, Kristdemokraterna, varsågod. Nej, jag har inte. Okej, jag tror du tycker det. Då var det inte, då är Tommy han jag såg. Varsågod Tommy. Ja, var det inte så här när upphandlingar gjordes 2010 att inom 25 minuter så ska 90% av alla kommuninvånare kunna nås? Var det inte så Peter? Peter? Du stod här och sa 75%. I tiden var stod den chef och sa 70%. Och då kan vi fråga sig vem ska lita på. Du kan få det i växet till mig och ta reda på det för nästa böter. Ja, vi skriver din sälj om det. Ja, helikopter då, just det. Det blir spännande. Jag tänker på varje morgon jag åker till jobbet en halv sex när det är höstmörker och dimma. Vart ska den helikoptern landa? Och händer det i olyckor, till exempel mitt i centrum, så ska ju någon forsla den patienten till helikoptern. Och då måste vi ha ambulanser till det nu. Jag går inte att skära ner. Tack för ordet. Jag måste begränsa lite grann nu. Ni går över och diskuterar landstinget. Tommy lyfter fram ett problem och han vill att kommunen ska stötta det problemet. Att man jobbar det problemet. Helt okej. Men nu går vi in och diskuterar landstingets politik. Och så jag bromsar upp på den frågan nu. Och ber om ursäkt för det. Nej, men det är helt okej. Jag säger det ju efter du har gjort det. Så du hade full rätt att göra det. Men sen bromsar jag diskussionen. Diskussionen Andersson, varsågod. Ja, nu pratar vi inte landstingsfrågor. Nu ska vi plugga ner det. Och bara broms fort. Tack, herr ordförande. Jag vill säga Tommy. När du har samlat på dig så mycket uppgifter och så vidare. Så skickar de dit de hör till landstinget. Du har du kan lägga medborgarförslag, du får också kan ställa frågor där. Utnyttja den kunskap du har till rätt forum och det engagemang du har. Och du kan använda oss som en politiker också. Det är bra att du tar upp frågan här, men ta upp det där det verkligen kanske ger effekt. Tack så mycket. Ja, replik. Replik, jag får max 3 minuter. Det skulle jag ha skickat en fråga vidare till landstinget genom min kamrat Gert där uppe. Ja, då ska vi se med Peter Johansson, varsågod. Nej, om inte jag nämnde det förut så var jag med Nils Gunnar. Det är jättebra om du trycker på in mot landstinget. Sen vill jag bara förtydlig lite grann. För mig så är centrum i Arvika, det är torget där, Tony. Det kan helikoptern landa, men det kan... Ja, om inte julgrana så är det ingen annan. Så här är för idag. Tack så mycket. Leif och Lin, varsågod. Herr ordförande, det är ju inte ofta jag håller med vänstern, men vi kan ju se nu hur det fungerar med landstinget. Jag har propagerat länge för att vi ska arbeta för ett utgående, att landstinget ska läggas ner och tas över av kommunerna, de har arbetsuppgifterna. Då får vi det att fungera. Vi får mat, varm mat och allting och transporter som fungerar genom kommunens försorg. Tack för det. Tack så mycket, Leif.
Jag talar listan tom. Är vi redo att besluta att vi lägger interpellationen med debatten till handlingarna? Ja. Nästa ärende är då frågan om förvärv av vattenkraftsstationer från Leif Bolin. Och jag lämnar ordet fritt. Leif, vill du komma? Herr ordförande, jag har ju tidigare i samband med när köpet av vattenkraftstationerna gjordes i höstas påpekat om just det här med hur många sidor det var. Jag tror det var du som sa att det var 12 000 sidor. Och nu fick jag läsa i en tidning av Vilka Nyheter om att det var 1200 sidor. Vem har rätt? Beslutet är ju taget efter 1200 sidor. Och det var ju endast Claes som hade läst igenom det. Ni andra, ni har ju inte gjort det. Det var ju viktigt att läsa igenom vad som hade hänt. Och då frågar jag Claes, hur var det egentligen? Tack så mycket, Claes Pettersson, varsågod. Givetvis har jag läst 12 000 sidor heller. Och det kanske till och med fler sidor. Vi har ingen exakt beräkning på många sidor, men det är ungefär det underlag som finns i det hela. Det är en ganska komplex verksamhet i hela avtal och annat. Det finns, vi har fått, om det var 17 lådor, så har vi fått en material i... Ja? 22 lådor, förlåt mig. Så att jag gör det i alla fall inte. Vi har fått en mängd material kring detta. Det är 257 olika förmånsrätter i den här resan. Det är en väldigt komplex affär, vattenkraft. Och vi tog in, vi hade inne konsulter som hjälpte oss i att bedöma de här olika underlagarna. Och utifrån detta så gjordes affär. Jag kan konstatera att som så efter närmare ett år, vi har inte gjort bokslutet, att det största problemet vi har haft hittills, det som vi har sett under det här året, det har varit att det har regnat för dåligt, men det kan inte vara någonting med affären att göra, utan det är någon annan har fått ta kontakt med detta fråga. Men det som har varit en större, det vi har sett på de här olika delarna är att det underlag och det som vi, när det gäller både kvalitet och annat som fanns på de här, kraftstationerna, så motsvarar det underlag som vi har upphandlat, och det är inte några överraskningar för oss hittills. Och det är väldigt tillfredsställande. Sen är det ju så alltid sån här verksamhet, det kan bli att det blir annan påverkan. Det som jag tror på vattenkraften kan vara den problematik som vi måste ta oss, som inte finns med i affären speciellt mycket, men som kommer på sikt. Det är kanske som är svårt att bedöma i allting. Vi bedömde det att en del gäller för att vi får mindre produktion på grund av de miljökrav och annat som finns. Och där kan det finnas ytterligare krav som inte känner till som kan komma på vattenkraften. Det är en oro som de organisationer som företräder vattenkraften är för. Men det är inget som vi känner till idag, utan vi kommer att göra ett överskott trots det lilla vatten som vi har haft och producerat. Elkraft kommer att göra ett överskott, men det blir inte riktigt så stort som jag hoppas. Men det är helt och hållet i förhållande till den vattenmängd som finns. Så vi har ingen överraskning för att det ser något bättre ut i vissa delar än sen när vi har gjort bedömningar. Jag är några styrelsen är det runt också, jag tror det kan vara en sån bedömning. Och det är positivt, det är väl då. Nej, varsågod. Jag tackar dig, Claes, för detta. Var det 12 000? Nej.
Ja, det är ytterligare en fråga när det gäller det där. Det sades ju att 76 kWh skulle det lämna. Och den senaste kontrollen så lämnade det 23 kWh. Har vi köpt grisen i säcken? Ska vi betala hundratals miljoner för att kunna rätta till de fel som finns? Det är ett kraftverk ju som har stått stilla i 17 år. Det borde vi ha vetat. Vad är din fråga, Leif? Frågan är, kände du till det, Claes Petersson? Du hade ju läst igenom hela bibban. Det var liksom en annan fråga. Du pratade här att det fanns en olika vad vi hade beräknat och vad den nu producerade. Ja, det var din fråga. Ja, det var din fråga. Okej, då är vi överens. Claes Petersson, varsågod. När det här priset räknas ut på de här kraftstationerna, då var det i förhållande till vad de producerar under en tidsutsträck på 10 år bakåt när man har räknat på detta. Och vi kan konstatera att en del hade gett någon produktion, de kostade 0 kr. Andra hade gett mycket produktion, de kostade betydligt mycket mer. Så det var olika pris på varenda en av de här stationerna. Hittills, i förhållande till den vattenmängd som har getts, så har det producerats det vi hade förväntat oss. Det har producerats för något mer de senaste veckorna än vad vi hade räknat med, än mindre. Men det är som sagt, vattenkraft är beroende av vatten och regnar inte, så då går det inte att köra vattenkraftstationen. Jag måste konstatera att det var ingen överraskning för mig. Det har regnat lite för dåligt. Okej, kan vi lägga frågan och svaret till handlingarna? Ja. Nästa fråga handlar om LSS-utbildning. Kurt Edenholm, varsågod. Ordförande och övriga, jag har ställt en fråga till ordförande för vård och omsorg. Jag har delvis fått svaret genom att den artikel som Arvika Nyheter hade med verksamhetschefen. Och jag har ingen anledning att betyda att hon är vörslös med sanningen, utan jag tror att allt är nog rätt. Så den frågan lägger jag åt sidan. Men jag skulle vilja få en annan fråga i samma ärende egentligen. Och det är det att när man kontaktar inspektionen för vård och omsorg för 5 dagar sedan, så säger man där att man har 31 stycken öppna ärenden för tillfället. 2 är LSS-ärenden och 29 är alltså ärenden som gäller vård och omsorg, hemtjänst, äldreboende och särskilt boende. Och då blir jag lite undrande. Har vi haft samma kultur när det gäller även det här med vård och omsorg som det har varit på LSS, som man har anlitat konsulter? Och jag har personlig erfarenhet av att när man pratar med biståndsbedömare när det gäller äldre personer, så är det väldigt svårt att få ett skapligt svar av dem. De vill väldigt gärna att de gamla ska sitta kvar i sina lägenheter, och de är väldigt svåra att få att inse att ett annat boende skulle kunna vara lämpligt. Så min fråga är ju det. Finns det någon möjlighet att man undersöker de här 31 eller 29 öppna ärendena på inspektionen och se vad det här är för någonting och kanske återkommer, och att vi inte behöver få den här konsultverksamheten också inom hemtjänst, äldreboende och särskilt boende. Tack! Jag svarar direkt härifrån. På din fråga så kan jag givetvis inte svara den, och det räknar de inte med heller när du kom med en sån plötslig fråga utan att ge någon form av förvarning. Men vi ska öka förvaltningen för att hjälpa mig att ta fram ett förslag, ett svar på det som vi skickar till dig. För att vi upprepar ju inte ärenden, utan vi tar det så gott vi kan nu. Och det andra är att vi använder konsulter när det gäller kunskap som vi själv har.
Och det får inte minst när det gäller lagstiftning för att kunna följa utvecklingen av lagstiftningen och redovisningen av domar för att kunna ta bra beslut så måste vi ha hjälp av de som är jurister. Och det tänker vi fortsätta med. Däremot har vi aldrig någon gång anlitat någon jurist i syfte av att detta ska vara ett sätt att spara pengar utan det syftet är att fatta beslut som är enligt den lagstiftning som Sverige har. Och där vet du mycket väl att just LSS-lagstiftningen är speciellt komplicerad på det området eftersom det är en unik lagstiftning i Sverige inte används på något annat ställe eftersom det är en rättighetslag istället för en skyldighetslag som är vanlig i det här området. Så att nej, ja vi kommer att använda konsulter, nej vi kommer inte att använda dem för att skära ner människors insatser. Jag får tacka för det och så får jag samtidigt tacka också för det svar som fanns här i den här bilagan som var medskickad idag till sammanhanget. Tack så mycket. Kan vi lägga frågan och svaret till handlingarna? Ja. Då går vi över till ärende 7, frågan om konsulthjälp. Tommy Karlsson, varsågod. Dagen efter jag skrev den här frågan så läste jag det läste och svar i arka nöter. Men jag kan väl dra en dag så får vi ett svar här också kanske. Kalla fakta på TV4 avslöjade ett program att kommuner använder konsulter som väljer ut hur man har en hjälp för funktionshindrade. Min fråga är, har Arvika kommun anlitat någon sådan konsult och i så fall varför? Jag vet inte om det är Claes eller om det är... Du ställer frågan till vem du vill. Jag ställer den till Claes. Ja. Varsågod. Vad tror du? Vi har använt och vi kommer till hans, precis som Sten säger. Vi har använt och vi kommer till att använda kompetens utifrån för att kunna göra och göra den här följa lagstiftningen noga som möjligt. Det som är den stora problematiken som är i den här delen det är ju faktiskt så att rättsläget förändras. Och rättsläget, vi har en skyldighet att ha ett rättsläge, en rättsstat som är bra. Och det måste vi jobba med de kompetenser som finns. Så vi kommer säkert använda både den ena och andra konsulten, den ena och andra juristen när vi fortsätter för att göra ett rättssäkert arbete. Och jag vill påstå som så att jag sitter som sakkunnig i förvaltningsrätten i Karlstad, dock inte den här typen av mål men i andra mål. Men där jag kan följa det rättsläge eller det sätt som vi jobbar i Arvika på, så känner jag inte på något sätt annat än att vi jobbar på ett väldigt rättssäkert sätt. Och att vi jobbar på att vi har när det gäller överklagningar och andra diskussioner som blir har vi ett väldigt, väldigt bra underlag från Arvika kommuns sida. Så jag är väldigt nöjd på det sätt som vår förvaltning jobbar. Kan vi lägga frågor och svaret till handlingarna? Ja. Nästa ärende är en motion om att bygga trygghetsboenden för Gösta Flevin. Och jag föreslår att detta remitteras till kommunstyrelsen för beredning. Kan det bli fullmäktigeinstitut? Ja. Vi har en motion om ett förebyggande team från Kurt Edenholm och Tore Johansson, Folkpartiet. Och jag föreslår att denna remitteras till kommunstyrelsen för beredning. Kan detta bli fullmäktiges beslut? Ja. Vi har ett medborgarförslag om att handikappanpassa gymnastiksalen i Edane skola från Anna Karlsson. Och jag föreslår att detta remitteras till kommunstyrelsen för beredning. Kan detta bli fullmäktiges beslut? Ja. Vi har ett medborgarförslag om dricksvattenfontänen från John Hasselqvist. Och jag föreslår att detta remitteras till kommunstyrelsen för beslut med anledning av att liknande ärenden nyligen har behandlats. Kan detta bli fullmäktiges beslut? Ja. Vi har en ansökan om förslag till belägenhetsadress för nybyggnad av fritidshus. Och här är förslaget till beslut. Kommunfullmäktige bifaller namnberedningens förslag och fastställer belägenhetsadressen till Lövnäs, Lidsjötoppen 1,
för fastigheten med beteckningen Södra Backa 173. Kan det bli fullmäktiges beslut? Ja. Vi har ett ansökan om förslag till belägenhetsadress för ett nybyggnad av fritidshus. Vad är förslaget till beslut? Kommunfullmäktige bifaller namnberedningens förslag och fastställer belägenhetsadressen till Västra Skyberg, Såpappa 1, för fastigheten med beteckningen Västra Skyberg 1118. Kan detta bli fullmäktiges beslut? Ja. Vi har en ansökan om förslag till belägenhetsadress för nybyggnad av fritidshus. Vad är förslaget till beslut? Kommunfullmäktige bifaller namnberedningens förslag och fastställer belägenhetsadressen till Skofterud, Björkåsen 1, för fastigheten med beteckningen Skofterud 122. Kan detta bli fullmäktiges beslut? Ja. Vi har en avsägelse av uppdrag från Torbjörn Karlsson, Vänsterpartiet. Och Torbjörn avsägelse sitt uppdrag som ersättare i kommunfullmäktige. Och mitt förslag till det är att vi uppbefriar Torbjörn från uppdraget som ersättare i kommunfullmäktige och skickar ett tack för honom för att han ändå ville ställa upp. Och att vi tillskriver Länsstyrelsen om en ny sammanräkning för att utse en ny ersättare i kommunfullmäktige för Vänsterpartiet. Kan vi göra så? Vi har val av ny ersättare i myndighetsnämnden efter Claes Axelsson, Vänsterpartiet. Och här undrar jag om Vänsterpartiet har något förslag. Mattias Forsberg. Det kan vi välja Mattias Forsberg till ersättare i myndighetsnämnden efter Claes Axelsson. Det är bra att du är uppmärksam. Jag är djupt imponerad över den för denna sena timma. 16 och 17. Ja, det var det. Ja. Då tar vi den. Nu har vi fått in Länsstyrelsens beslut om ni ersätter kommunfullmäktige efter Leif Snokler. Och detta blir då Roland Eriksson. Han ska vara välkommen. Kan vi besluta att lägga detta beslut till handlingarna? Ja. Då kommer vi på 17. Och där är Länsstyrelsens beslut om ni ersätter, ledamot ersätter kommunfullmäktige efter Margareta Assevall. Och det har Länsstyrelsen beslutat att utse Kenneth Johansson till ny ledamot och Eva Ryman till ny ersättare. Kan vi lägga detta beslut också till handlingarna? Ja. 18 har jag tagit igen. 19. Var och ny ledamot i kommunfullmäktiges framtidsgrupp med mera ska vi säga. För när vi har kollat så har de fler uppdrag. Hade Margareta fler uppdrag än vad vi trodde. Och då läser jag upp förslaget från valberedningen. Att till ersätt till ny ledamot i kommunstyrelsen utses Henrik Axelsson. Att till ersättare i Almab, Alvika Lokal och Mark AB, ersättare Peter Söderström. Till ny ersättare i Alvika Stadshus AB, föreslås Peter Söderström. Att till ny ersättare i Kraft AB, föreslås Peter Söderström. Att till ledamot i Trivsel, Trygghet och Bärkraft utses Emelie Asplund. Att som vice ordförande i Trivsel, Trygghet och Bärkraft utses Lena Kandergård. Och att representant i valberedningen, nu kommer jag inte ihåg om det är ordinarie ersättare eller ersättare. Men vi kollar det i alla fall, ingen i Arpe. Kan vi besluta enligt med förslaget? Ja. Då ska vi se, då vänder vi över till de nya sidorna. Och då har vi ärende 20, motion om sponsrade bussar eller tåg till Arvika. Jag föreslår att detta remitteras till kommunstyrelsen för beredning. Kan vi göra så? Ja. Rapportering av verkställda gynnade beslut. Och den här lämnas ju 4 gånger om året. Och jag lämnar ordet fritt. Här kan vi lägga redogörelse till handlingarna? Ja. Då har vi sammanträgades 2014. Och här har vi diskuterat. Det ärendet har kommit alltså direkt till fullmäktige utan att tittas på i kommunstyrelsen. Så jag föreslår att frågan utgår så att den innebehandlas i kommunstyrelsen. Kan vi göra så? Ja. Då är vi en bit i handlingar. Och så kommer vi fram till en ärende som heter en avsägelse.
Och det är från Christian Berginge. Härmed avsäger jag mig alla politiska uppdrag i Arvika kommun. Jag har uppdrag i fullmäktige och myndighetsnämnden. Och Christian har alltså längre tid jobbat i Norge och avser att fortsätta med det. Så det gör det lite komplicerat. Och då föreslår jag att vi godkänner avsägelsen. Att vi skickar ett tack till Christian Berginge som var med oss väldigt aktivt innan han var tvungen och började också söka jobb på andra håll. Och att vi också anhåller hos Länsstyrelsen om att uppse en ny fullmäktige ledamot och en ny ersättare. Och att vi ber valberedningen om förslag på namn i myndighetsnämnden om inte sådana förslag finns. Nej. Kan vi göra så? Som ni märker kanske av handlingarna så har vi byggt ett nytt redovisningssystem. Och det innebär att varje gång så startar alltid fullmäktige med fråga 1 oavsett hur många frågor vi har behandlat tidigare. Och sen plockas de in i systemet efterhand som dokumenten kommer in, vilket innebär att det är trevliga med att säga att nu har vi en frågestund och sånt. Så kan vi inte ha det. Fortsättningen, i alla fall inte innan vi har lärt oss att begreppa systemet. Så tjänstemän jobbar nu med att förstå sig på det. Men tills vidare gör vi sån och det innebär att du tycker att jag har helt plötsligt av en enkel fråga här. Och den är från Gert Reimer. Varsågod Gert. Handlar om lärarlösa lektioner. Ordförande, det är en enkel fråga som inte är så enkel. Jag funderar lite på hur många lektioner ställs in i Arvika kommun. Där man inte ger sig till lokalier. Vi har förstått att ibland är det så att ofta det händer att lektionerna ställs in och lokalier finns inte. Givetvis sker det med kort varsel är det givetvis helt acceptabelt. Men om man använder det som ett slags sätt att spara pengar så är det kanske mindre acceptabelt. Våra elever har dock rätt till ett visst antal lektioner per läsår. Och till exempel att man ska rätta skrivningar anser inte jag var ett rätt tillfälle att ställa in en lektion och inte tidsbär vikarien. Tack. Tack så mycket. Aina Wåhlund, varsågod. Ja, jag tycker att det är jättebra sådana här frågor, om de finns ute, att de kommer upp här så att vi också har en möjlighet att kunna redovisa något svar på dem. Och det är ju viktigt att, precis som du säger, att man får den tid man ska ha i skolan. Du talar om för mig att den här frågan ska komma, så jag har kollat med tjänstemännen här hur det ligger till. Och när det gäller gymnasiet, jag börjar med gymnasiet, så är det så att det har ju kurser som är poängsatte, alltså de har ett visst antal timmar som de ska göra. Och det här, de här timmarna, de är, man har gett mig som ett exempel här, att har man en kurs i svenska till exempel så är den på 100 poäng. Och då tilldelas det undervisningstimmar som är garanterat över. Så att det alltid finns en marginal så att alla ska få sitt. Men när det är de 100 timmar så är det 80 timmar kanske för de som då ska vara lärarledda. Så alla timmar behöver inte vara lärarledda om vi pratar gymnasium. Så här har man alltså koll på att om man har lektioner som då man inte har lärare till så ska man ändå vara tryggad och att lärare och rektor har koll på att man får så många timmar lärarledda lektioner som man ska ha. Men det kan finnas en dipp här på sådana som är då, så att säga, lärarlösa. Beroende på att man inte har en lärare till exempel. Sen är det då om de blir sjuka eller om de har, då kan det vara så att det ställs in helt den dagen. Och då plockar man ut av de här timmarna. Men fortfarande kan man ha kollen på så att man får så många timmar man ska ha som en lärarledd. Och i den längre sjukskrivningen så sätter man in naturligtvis en vikarie. Sen det är som allra svårast i det här, det är där det är yrkesprogram. Där är det inte alltid så lätt att få in om man ska svetsa en dag till exempel eller sånt här och få in en. Och där kan man få göra omkastningar för att klara det här.
Men svaret på din fråga är egentligen att ja, det finns lektioner som inte har lärare eller där eleven blir ledig så att säga på grund av att läraren inte finns. Men fortfarande så ska skolan ha koll på att man får de timmar som ska vara lärarledda också ska uppfyllas. Grundskolan är helt annat naturligtvis. Var du nöjd med svaret, Hert? Kommer nog fram till. Ja. Tackar för svaret först. Sen kanske inte jag begrep allting, men det var inte helt enkelt. Så min fråga är i princip den. Det är så då att i Arvika kommun så finns det inga lektioner som borde ha varit en lärare på, men ingen lärare finns där. Är det så jag ska tolka det? Ja, det är gymnasiet. Okej, tack. Tack så mycket. Kan vi lägga frågan på svaret till handlingarna? Ja. Jag har en skrivelse som har inkommit ganska sent här som inte ni har fått ut. Och det är följande. Ragnar Mänster. Jag ansökte om entledigande från uppdraget som ledamot i kommunfullmäktige Arvika kommun grundat privata orsaker och jag föreslår att vi beviljar hans ansökan att vi fick ha tag på den tiden som han ändå har jobbat aktivt politiskt hos oss för att vi anhåller hos länsstyrelsen och ny sammanräkning. Men detta har vi fullmäktiges beslut. Ja. Ja. Sen har vi fått en fråga här och det är från Kurt Enholm. Varsågod Kurt. Jag fick ett telefonsamtal idag här angående en uppskjuten lantmäteriförrättning i Västra Sund. Det är nämligen så här att man har ju gett Västra Sundsborna en extra hjärtklick där ute med anledning av att man har problem att säkerställa vem det är som äger vägen dit ut. Och det har också ställt till problem med ledningsrätten att lägga avlopp och vattenledningar. I den uppfattning som jag fick utav det här telefonsamtalet så är det ju så att i mitten på 30-talet så gjorde man genom AK-arbeten en väg för ungefär cirka 90 000 kronor. Och det finns också sedan mitten på 30-talet en körselviken plus någon fastighet som skänktes till kommunen. Och eventuellt så finns det också ett förbehåll om väghållningen. Är det där någonting som kommunalrådet kan hjälpa till att reda ut? Är det där en kommunal, är det en enskild eller är det en statlig väg? Tack. Så mycket. Lars Pettersson, varsågod. Kunde jag svara på det då? Det hade inte här blivit en fråga nu. Utan det var konstaterat så. Det har inte något med ledningsrätter att göra. Utan det är en fullständig missuppfattning från din sida. Det är två skilda förrättningar som sker detta. Det var inte någonting med att göra sig var in. Utan det var när vi började titta på den här vägen ute till Västra Sund. Och då har den alltid sitts bland allmänheten att den skulle ha varit en allmän väg. Och det innebär att den sköts utav Trafikverket. Sen har den också haft speciella bidrag på den här vägen. Den har skötts av kommunen. Det har sagts i alla år som jag också har hört att den här vägen den var speciell. Vi har ytterligare en sån väg men jag är inte i högvatten som ser ut på samma sätt. Den har fått ett särskilt bidrag genom att den då skulle varit ha en allmän väg och vi sökte då särskilt bidrag kring det. Sen när vi hade börjat jobba ute med Västra Sund fram och tillbaka och vi började titta på bland annat det här att vi ska bland göra en damm där ute. Vi började titta på vem är ägare till vägen och när vi inte ägare till vägen. Då började vi forska, vi hittade inga papper själva. Då gick vi till Trafikverket och frågade dem. Vem äger vägen? Ja, jag säger då, absolut inte vi. Utan det måste ha varit då någon annans väg. Hade det varit en kommunal väg, då skulle det ha varit inom stadsplanerat område. Och det är det inte. Utan då är det då att se då som att det är en väg,
att de som då finns på fastighet eller finns äger fastigheter där ute skulle vara ägare till vägen. Och då behöver man göra en förrättning och bestämma hur äganderätten ser ut. Och sen i samband med den här äganderätten så var det jättebra. Då hade några ute i Västra Sund hittat ett äldre tidningsutklipp. Jag tror det var det Arvika Nyheter, du kanske känner sig, ja. Att, och som sa någonting annat. Och det innebar att vi fick tag i det här och vi började titta i de arkiv som finns. Och då finns det en del beskrivningar om att den här vägen att se som allmän, den har suttit kommunal och den, utan det skulle vara en allmän väg. Och då är länsstyrelsen har då fattat beslut kring detta tillbaka i tiden. Och det innebar att vi kan inte fullfölja den här förrättningen. Utan vi sa att den bör vara vilande och förrättningsman beslöt då att den är vilande fram till senast sista april. Kommer ihåg någonting i alla fall. Sista april. Och då har vi till skyldighet att ta reda på än en gång och jobba med detta. Och jag hoppas ju faktiskt att det var rätt en gång i den lärdom jag fick när jag började med det här kontoret. På kontoret där och övrigt, att den här vägen ses som allmän och då är statens ansvar att sköta den helt. Men det får vi avvakta. Är det inte så att det blir rätt, då är det som så att då är det en förrättning som ska göras, då är ägarrätten de fastighetsägare som finns i området. Som vilken annan väg som helst, den är ingen del, utan så är fallet. Och då, sen hur det sköts och liknande, vi kommer överens om detta. Det är nästa problematik, men vi måste fastställa vilken är ägare. Och därför är det väldigt bra att vi får gå till grunden till det så vi får det klarlagt inför framtiden. För det är viktigt vem och hur man gör detta. Vi har ju vissa diskussioner bland annat med, på grund av dammen när det gäller hur ska vi kunna förbättra de oskyddade trafikanter och annat. Och det är inte helt rätt. Och ska vi göra en cykelväg ut, då är det en ny förrättning som ska göras. Det här är inte en enkel materia. Men någon som kan förklara detta på ett bättre sätt än mig så vet jag gärna till någon tjänsteman att hjälpa mig med detta. Men det, jag kan bara konstatera som så att vi sitter i ett läge nu att vi har ett oklart relation och nu ska vi utreda detta. Och det innebär att vi måste alltså gå in i de gamla arkiverna. För den artikel som kom fram där var 1936 om inte jag minns fel. De material vi har hittat i protokoll från landshövdingen, de är från 36-37 och vi måste alltså titta ytterligare delar av avskikt med den här vägen. För det finns, vi har inte fått fram någonting att det finns något beslut om att den skulle tas bort som allmän väg. Det har vi heller inte fått fram, så att nu avvaktar vi var vi hamnar och så får vi se vad det är. Men det har ingenting med ledningsrätten att göra utan det har med vägens ägande och liknande. Men det är ändå som så att det är en del märkliga grejer som finns. Men det, juridiken ska kunna fungera och lantmäteri, inte varken lantmäteri eller någon kan hjälpa oss när vi tar fram. Det var därför vi gick till den här förrättningen och att det är ett ont syfte mot de boende där ute. Ja, jag vill bara fråga igen. Är det så att den här vägen är gjord genom ett AK-arbete så är det, men det är gemensamt namn statligt. Då kan den inte vara varken kommunal eller en sån här väg som tillhör någon samfällighet. Lars Pettersson, varsågod. Ja, det vågar jag inte svara på om det är AK-arbete, om det har blivit allmän vägar. Det vågar jag inte svara på. Jag kan bara konstatera som så att den är då gjord i det här som du pratar på. Och att man hade då en diskussion där den här vägen över, man är då boende ute i området, begärde av landshövdingen att den skulle bli då allmän och att landshövdingen 1936-37 fattade de besluten. Men den borde ha varit AK-arbeten på 32, men jag minns fel, tidigare på 30-talet, så AK-arbeten, den var då gjord som AK-arbete bland de som bor där ute, så jag skulle tro att det. Jag får nog inte blanda in AK-arbeten och liknande, men jag har min förhoppning väl också att det här ska vara statligt. För det har jag alltid lärt utav äldre i området, att den alltid varit allmän väg. Men när vi tog fram, vi tittade vår egna
register. Vi har ingenting i vår egna register som säger någonting annat. Vi har begärt att Lantmäteriet skulle titta och vi ställde en fråga till Trafikverket. Och vi fick Trafikverket sa absolut inte våra. Och Lantmäteriet kunde inte säga si eller så. Utan då hamnar vi där, att då är det ändå att se som enskild. Tackar för svaret. Ja, tack så mycket. Kan vi då lägga den frågan och svaret till handlingarna? Ja. Och det har bara en sak kvar som man ska göra. Och jag har bort den här så länge. Men ni har haft nyfikna, va? Ni har märkt att under den här perioden så har vi alltså under här dagen har vi ett antal personer som vi har sagt att ni får lov att sluta och lämna fullmäktige. Och det har vi, det godkänner vi i regel att så är fallet. Ibland kommer det folk som vi lämnar fullmäktige mötena som vi är lite mer tveksamma till att tillåta det, men jag tror inte att vi har så mycket beslutskraft över det ansvaret. För vi har en kamrat här i fullmäktige som har satt och observerat oss, analyserat oss, många gånger kritiserat oss, men framförallt varit enormt värdefull för vår förmåga att föra ut vad som händer i fullmäktige till allmänheten. Och det här sista fullmäktige du möter, du är med på, Jan, och vi där kommer fram. Tänkte då att det är ett bra tillfälle när ett sånt här med en människa som har varit journalist, som har varit kulturaktiv hela sitt liv, jobbar med det, så ska vi både försöka skapa en fysiskt minne och ett mentalt minne. Var och en gör det vi är bäst på. Jag tar det fysiska minnet och Göran kommer att ha det mentala minnet för att göra en liten uppvakning av det. Så jag börjar här då. Eller vill du ta det först, Göran? Från den plats i hörsalen som du i många år haft given har beslutsprocessen här i fullmäktige blivit väl beskriven. Arvikaborna har genom AN fått ta del av kommunens politiska spel. Att informera medborgarna i vår bygd är ju att betrakta som en demokratisk dygd. Det är ju faktiskt så att ju mer folk blir involverade och delaktiga upplever de besluten som mindre felaktiga. Och i detta avseende har du gjort en enastående gärning. Jag skulle vilja säga femstjärnig, dåligt driven den här. Din insats har präglats av engagemang, kunnighet och driv med träffsäkra kommentarer i ditt perspektiv. Så gläds vi också över att beslutad succession borgar för Arvika Nyheters fortsatt goda Nordenbergs tradition. Tack Jan, må så bra och njut av varje kommande ledig dag. När sen då Jan sitter och läser den här dikten och tänker på vad han har gjort och vad det här har inneburit, så tänkte jag att jag skulle skänka en liten sak som kan vara till nytta, speciellt sommartid när man sitter och läser och har det allmänt trevligt. Jag har nämligen tänkt att du ska få det här, och det är då en bricka som man kan ställa lämpliga saker på medan man sitter och har trevligt, till exempel en bok eller något annat. Och sen så med en liten bild av Arvika så du inte glömmer bort vart du har verkat hela ditt liv. Varsågod. Tack så mycket. En sista reflektion. Och jag berättade om den för Aina för en tid sedan. När jag tittar tillbaka på de här 20 åren och tittade i de ledarkommentarer som jag har gjort angående våra kommuner, så är det frapperande vilken utveckling det har varit, framförallt när det gäller öppenheten. Allmänhetens frågestund, framtidsgrupper, det har tagit steg hela tiden. Och jag kanske hade några griniga kommentarer i början av 90-talet, men ni har lärt er. Det har blivit mycket bättre på det viset att folk deltar, även om jag fortfarande tycker att fler kunde vara med i debatten. Men just det här att ni har öppnat politiken, ni har visat intresse för medborgarnas åsikter och behandlat på ett bra sätt.
har gjort att kommunen har utvecklats. Och det känns väldigt skönt att kunna konstatera det. Tack så mycket. Och med det så är det fullmäktige avslutat och ni kan glädja åt att nu är det bara 3 veckor tills vi träffas igen. Mötet avslutat.